Lekis-TV. Snögubben. Det var vilostund i Lunilandet och alla baby Lunsen låg på mattan och sov. Något magiskt hade hänt under vilostunden. Snön hade kommit till Lunilandet. God morgon, baby Dada. Dada? God morgon, baby Mumu. Mumu. Iggy. God morgon, baby Iggy. Toto sover fortfarande, såklart. Toto. Det är dags att vakna nu. God morgon, Toto. Toto? Gå och titta i fönstret så får ni se något spännande. Titta! Snön har kommit. Vad roligt! Baby Lunsen bestämde sig för att gå ut och leka i snön. Men först behövde de ta på sig sina varma vinterkläder. Glöm inte skorna. Bra. Men du då, Iggy? Vad är dina vinterkläder? Iggy ville inte ta på sig sina vinterkläder. Iggy tyckte det var tråkigt. Men baby Iggy, du måste ha kläder på dig så att du inte fryser. Du vill väl inte frysa när ni är ute? Bra, då tar vi på oss kläderna nu. Baby Luns. Vänta, vad är det där som låter? Nej men titta, det är draken Baba. Baba. Hej Baba. Baba. Baby Lunsen gav Baba en stor härlig lunikram. Momo fick en idé. Momo ville bygga en snögubbe. Vilken bra idé, Momo. Iggy och Toto får börja med att rulla en stor, rund snöboll. Oj, titta så den växer. Wow, den blir jättestor.
Bra jobbat, Iggy och Toto. Momo och Dadda får rulla en till snöboll så att snögubben får en kropp. Bra jobbat, Momo och Dadda. Nu får ni lägga er snöboll på den stora snöbollen som Iggy och Toto gjorde. Bra jobbat! Det börjar redan se ut som en snögubbe. Men snögubben behöver ett huvud. Vi frågar Baba. Baba, kan du göra ett huvud till snögubben? Baba! Baba rullar en egen fin snöboll. Bra jobbat, Baba. Det är ett perfekt huvud till snögubben. Nu ser det verkligen ut som en snögubbe. Men snögubben behöver ett ansikte. Baby Dadda, kan du gå till lådan och se om du kan hitta något vi kan använda? Dadda går fram till en låda där det ligger lite grönsaker. Där ligger en bit vit blomkål, en orange morot och en grön gurka. Och så ligger det lite små stenar där också. Moroten skulle passa perfekt som näsa. Kan du se den orangea moroten, Dadda? Ja, där är den! Vi kan också använda de små stenarna till snögubbens ögon och mun. Kan du se de små stenarna, Dadda? Ja, där är de. Ta med dem också. Åh nej, Dadda kan inte nå hela vägen upp till snögubbens huvud. Dadda får fråga Baba om hjälp. Baba. Dadda? Baba. Baba tog den orangea moroten och stoppade den mitt i snögubbens huvud. Nu kan du ta de små stenarna och ge snögubben två ögon. Ett öga. Två ögon. Bra jobbat! Nu kan snögubben se. Nu gör vi en mun. Ett, två, tre, fyra. Bra! Nu kan snögubben le. Vilken fin snögubbe ni har gjort, Baby Loons. Men snögubben vill ju ha armar också. Iggy, vill du hämta ett par pinnar som vi kan använda som armar till snögubben? Här ligger lite fina pinnar. De skulle passa jättebra som armar. Här ligger lite stora pinnar. Några mellanstora pinnar. Och några små pinnar. Jag tror att de mellanstora pinnarna blir perfekta. Kan du se de mellanstora pinnarna, Iggy? Iggy? Bra! Ta med dem, baby Iggy. Nu är snögubben helt färdig. Vilken fantastiskt fin snögubbe ni har byggt, Baby Loons. Nu får ni ha det så kul i snön, så ses vi nästa gång. Hej då, Baby Loons!